We love you! Jo, det är så att vi tänkte vänta lite med det här priset, men maten är lite sen och därför kör vi nu. Så kvällens första utdelning av pris är till årets manliga och kvinnliga fan. Dagarna, då den positiva energin hon har spridit omkring sig har varit ett faktum. Denna titel har hon gång på gång visat att hon gjort sig förtjänt av. Och det är med glädje vi överräcker priset, årets kvinnliga fadder, till Caroline! Ja! Tack så mycket. Det hade inte varit möjligt utan våra underbara recensioner.